Välkommen igen till Teknik i kubik hos Mediamarkt i Heron City. Med oss idag har vi Peter och Antoine och vi testar hårfönar. Hur känns den där 1700 wattan? Du fan, det var faktiskt drag i den här. Peter, har du testat alla 45 000 produkter som finns här i butiken? Tyst nu, den här hockeyfrillan fönar inte sig själv. Det här var Teknik i kubik från Mediamarkt med välkända varumärken till superlåga priser. Mediamarkt.